Hej och välkomna till avsnitt 170 av Handen på hjärtat. En podd där de vita lögnerna synas. Där det lilla förskönande filtret av den nästan ärliga sanningen ersätts av det riktigt nakna. Ni vet den där Handen på hjärtat sanningen. En podd av mig, Daniel Beiner. Och mig, Tagne Dankesavich. Och mig, Rory Spielberg. Spielberg? Oj, jävlar, spottar. Ja. Ska vi tjata om Spotify eller? Det finns på Spotify. Ja, det är det. Yes. Och vi fortsätter fortfarande att söka efter dig som har en podcast eller dig som vill starta en podcast och behöver lite stöd och råd och tips och kanske en studio eller dylikt. Skicka, ni ska bo i Stockholm, skicka ett mail till handen.ph@gmail.com. All right. Ska jag påminna dig om en grej innan vi glömmer? UFC eller? Yes. Mm. Pikachu, UFC. Jo, men UFC kommer ju till stan. Ja. City. Vad City? Who? City. Ja, City. Och vårt svenska vikingastål Alexander Gustafsson ska gå mot Anthony Smith. Mm. Vad tror ni? Anledningen till att jag frågar det här är för att jag har pratat med en annan människa som chockade mig. Som chockade mig. Chockade mig. Ja. Med att han sa att han... Ja, men vad tror ni? Innan jag färgar er liksom. Mm. Jag har faktiskt ingen aning. Men hur? Vadå inte har en aning? Men jag följde inte UFC längre. Ja, okej. Okay. Ja. Vet du vem Anthony Smith är? Ja, han slogs mot John Jones nyligen. Ja, han gick och var helt värdelös. Han var sämst i världen. Ja, tack. Alltså jag tror Gustafsson kan ta det. Inte för att han är svensk och han är hemma fightad, utan för att jag tror han kan klara av honom mycket lättare än John Jones liksom. Men vadå? Tänker man på Anthony Smith som att han är någon så här höjdare eller? Han har gått 40 matcher typ. Det är den sämsta fighten jag sett i mitt liv. Ja, men du kan inte basera en person som fighter på en prestation. Nej, men han har ju 40 matcher du kan kolla på också. Jo, men är han bra eller? Han är bra. Alltså han hade ju noll fotarbete och noll boxning mot John Jones. Men det är det jag menar. Så att med Gustafsson så kommer, kan Gustafsson ta någon på den biten. Men ja, Smith har ju sina fördel också. Vad har han för fördel då? Han var väl jävligt hårt. Vad sa du? Knockout. Ja, det vet jag faktiskt. Jag tror han har det. Det tror jag att han har. Men jag tror han är brottare från grunden och grejer liksom. Och nu har ju Gustafsson bra täckta defense och grejer som han har jobbat upp som fan. Så jag vet inte, alltså, håller han samma klass som Jomo Jones och DC liksom med boxningen och allting, så är det nog, så kommer det gå bra. Smith. Ja, men det är väl, alltså, jag har tänkt att det här är en skrattmatch. Den här Anthony Smith kommer ju få en sån box som liksom... Ja, underskatta aldrig någon i MMA. Alltså. Du vet ju själv hur det är. Du kan vinna på så många sätt och förlora på så många sätt. Så att... Jag underskattar han direkt. Han kan dra åt helvete. Vem var det som färgade din åsikt? Ja. Ja, men jag vet inte om den personen vågar stå för det han sa offentligt. Liksom. Någon gjorde det. Ja, någon som har liksom tittat mycket på UFC, han var typ såhär, men han var snälla, Alex har en chans. Och då var det typ såhär, säg aldrig så till mig. Alltså, nej men på riktigt, folk som inte hejar på våra svenskar. Jag skiter i vad du tror, men du måste ju heja. Du måste ju heja på svensken. Jo, men det gör vi säkert, men du frågar du vad tror du? Då säger jag tror så här. Men när jag sitter där och kollar så kommer jag säga, kom igen Gustafsson. Jag skulle aldrig kunna säga så. För att om jag tror på Alex, då tror jag på Alex. Jag är mer en sån här kille i så fall, alltså man hjärtat vill en sak, men bara fakta och hjärnan säger kanske en annan sak, men... Alex kommer vinna i alla fall. Jag kommer med ett bra speltipsen. Oh, ja, men och där kan du ju ha ett tillfälle att hitta en sponsor då. Eller betting site eller någonting. Det blir inte så, de har inte sagt någon tid va, det blir inte så natt. Nej, jag vet faktiskt ingenting. Nej, jag tror inte, de har inte släppt någon tidigare. Men när vi ändå pratar våld så tänker jag att vi... Våld? Ja. För helvete. Alltså, det här är inget nytt. Och nu tar jag upp det som att det är nytt, men det är inte det. Men nu, jag är så jävla trött på kvinnomisshandlare nu. Mm. Jag är så jävla... Vad heter han, skådesnubben? Ja. Rektorn i sökarna. Ja, exakt. Och det är så här... Det är inget nytt. Alltså män har misshandlat kvinnor och andra män i alla tider. Mm. Och så här, det är aldrig för sent att ta kampen. Men jag såg någonting på Instagram, något klipp där någon snubbe spöade en brud. Mm. Liksom, och så här, 7 miljoner likes och liksom... Miljoner likes? Jo, men
nu vet jag inte om, jag läste inte alla kommentarer, jag vet inte om det var att så här, åh, det här var så bra gjort eller om det var bara reaktioner, men det pågår hela tiden. Män som slår kvinnor. Jag är uppvuxen i en sån miljö där min mamma liksom fick misshandelsstryk liksom ofta. Och så för mig var det en norm när jag var liten. Det var normalt. Jag fick lova mig själv, eller fick, jag valde att lova mig själv när jag var 14 att jag aldrig skulle utsätta någon kvinna som jag älskar för det som min mamma utsatt för. Men förlåt, men det är ändå jävligt, alltså ofarligt att det är så det har blivit för dig. Oftast blir det ju att barn ser och lär och sen gör en samma sak. Ja, och alltså jag tog ett beslut när jag var, jag tror jag var 14, att aldrig knarka för att jag såg konsekvenserna av det. Och att aldrig bli som det jag växte upp i. Och det har jag ju lyckats hyfsat bra med, får man ju säga. Men det pågår. Det pågår nu, det pågår imorgon, det pågår liksom på Dramaten, det pågår i uländer, det pågår i liksom säkert i Vita huset, förstår jag menar, det pågår. Och det måste upphöra. Alltså den maktkampen som män för mot kvinnor, nu pratar jag fysiskt våld, det gäller såklart allt, ni behöver inte mejla och skriva någonting, men just den här fysiska våldet där man misshandlar kvinnor, Det får inte fortsätta. Vad fan kan man göra då? Vad kan man göra åt det? Men det är så här, ja, alltså, vad kan man göra? Ja, man får inte göra så. Anmäl alla som gör det. Alltså, för så här, har du någonsin suttit med någon? Jag tycker efter, jag tror inte jag har suttit med någon som bara, fan igår, bara den där fitta slog sönder för att hon bytte kanal när jag inte ville. Alltså, nej, men alltså alla känner någon som kanske gör det, men de, eller misstänker att de gör det, eller? Jag tror så här, alla känner ju någon som har blivit slagen eller våldtagen. Tjej, ja, absolut. Ja, men ingen känner en man som har gjort det. Nej, exakt, det är det jag menar. Så att det blir så här, det är ingen som sitter som jag precis sa, bara, men fan, igår kväll, bara, liksom, så här, men shit, varför man? Så här, alltså, man, det kommer ju aldrig på tal, för att det är ingenting som de berättar, liksom. Nej, men om man misstänker det, alltså det kan ju komma situationer där man misstänker att så här, fan, jag tror att den här tjejen inte var bra relation, det kan vara att hon har märken eller whatever. Nej, men, ja, men det är ju då tjejen du pratar om. Ja, men det kan också vara så här att det inte är en skarp situation, att man är ett grabbgäng som sitter och skämtar och så säger någon bara, men fan, den här behöver mig klappa till. Det behöver brytas. Liksom. För det är alltså, jag själv skulle kunna säga en sån sak som ett skämt. Jag skulle kunna säga så här, den där snorungen droppkickar i magen. Det skulle jag skulle aldrig droppkicka, jag vet inte ens hur man gör en droppkick. Och jag skulle självklart inte göra det på ett barn som skriker i en mataffär. Men jag skulle kunna säga det. Så här, om inte en ungen slutar skrika så hoppkicka in. Liksom, men det är ju också ett scenario som är otroligt, är det med? Det är ingen som tror att du kommer göra det, för det är ju en... Nej, så det är ju som känner, men... Nej, men det är en överdrift liksom. Så står någon bredvid och lyssnar på honom i kön i kassan, bara, herregud, vad säger han för något? Det här ska jag anmäla. Jo, så kan det ju vara, men sen, jag säger ju inte aggressivt som ett hot, utan jag säger ju att liksom locka fram ett skratt. Men det finns ju situationer, jag har varit flera situationer, där någon man i sällskapet säger någonting som är våldsamt mot kvinnor. Och där kan man väl börja, liksom. Ja, men den är jag med på. Den har man varit med om. När man möter käften på en jävla fitta och sparkar eller liksom whatever. Och då blir man såhär, oh shit, okej. Okay, alltså. Men så reflekterar man inte över det, för att det är ju ett skämt. Eller liksom såhär, det händer inte riktigt, det är bara någonting man säger. Men vi måste börja någonstans. Och jag blir typ lack på mig själv att inte jag tagit tag i det tidigare. Alltså jag har ju alla förutsättningar för att prata om det ur egen erfarenhet. Och du vet, som att växa upp i den miljön och såhär. Och ju längre tiden går nu så blir jag mer och mer intresserad av att liksom börja försöka göra skillnad. Det är bara att jag vet inte riktigt hur. Och hur ska man nå ut till en vuxen man? Hur ska jag få en vuxen man att lyssna på mig om det inte är så att jag bankar in i huvudet på honom? För att jag, alltså, någon som slår sin tjej, hur ska man få honom att sluta? Jo, man måste polisanmäla så han åker fast så att han får skämmas, att det blir verkligt liksom. Men annars så vet jag inte. Jag tror inte knappast att man bara säger, men du borde inte slå din tjej. Ja, för det kan jag räkna ut själv, att det borde han inte göra. Det kommer nog inte funka alltså, heller. Nej, nej.
Men jag tror att jag lyssnade lite morse på Nyhetsmorgon och så var det en tjej som var med och som hade blivit misshandlad som barn av sin pappa. Vem? Ja, hon hade blivit misshandlad och slagen och liksom allting som barn av sin pappa. Men hon satt där idag i vuxen ålder och pappa hade gått bort för typ 4-5 år sedan. Och satt där liksom, jag älskar, du vet, allting av hela mitt hjärta fortfarande, bla bla. Så verkligen bara positiva saker att säga om honom. Förutom de här sakerna som hon också påpekade. Hon bara, men alltså, hon bara, jag lärde mig jättemycket från honom. Han var fortfarande en pappa. Sen hade han sina dåliga kaffa dagar där någonting hände så gick det ut på mig och så vidare. Så att jag tror att de här männen som är så jävla efterblivna och gör de här grejerna, det är att, alltså frågan är, varför gör de det? Varför? Alltså, jag tror inte många av dem är, missförstår mig inte, men ond människa. Utan de har ju något problem inom sig själva, så tar de ju ut aggressionen på barnet, på frugan, på allt. Det kan ju vara så att exakt, de blev utsatta för det. Så det finns alltid en liten förklaring, inte en ursäkt, men det finns en förklaring till varför människan är. Hittar man den förklaringen och börjar gräva i människan, så kan man kanske komma till den människans problem och börja liksom... Precis, men då, det avväpnar mig, för det är så här, jag kan inte hjälpa dig, då kan inte jag påverka. Jag är inte psykolog, alltså jag kan inte gräva ut dig och få dig att förstå och ändra ditt beteende liksom. Men sen måste hon själva vilja det liksom. Så, nej, men då, för att hon berättade en annan situation när hon blev typ äldre sen, så försökte hon prata med honom. Och bara, och så nämnde hon det här, fan du vet när jag var liten liksom, du gjorde så och så. Han bara, nej men tyst, prata det. Han blir klart, han stänger av. Ja, stänger av direkt, bara skammen. Och bara, så de fattar ju att det de gör är fel någonstans. Men det är någonting som klickar, som tippar över, som tiltar i huvudet och så går det överstyr liksom. Så det är väldigt såhär, varför och vad gör människan? Det är någon såhär, jag skulle känna mig stor och stark och bara för att det kan jag köra över, så jag kör över dig. Och det är jävligt konstigt. Ja, sinnessjuka, men det räcker med det liksom. Och det, ja. Faktiskt. Det, och om vi går vidare till en annan misshandel grej. Har ni sett den här videon som cirklar runt på nätet av den här en sån smal snubbe som går runt och pucklar på folk på olika gym? Ja, i boxning. Ja, i boxning. Han vill köra så lätt sparring med folk och bara ja, på det. Han ser på det, han ska sen köra så touch gloves och så ja, touch gloves. Bara matar han på och så väljer han såklart folk som typ aldrig har på sig handskar. Ja. Alltså man börjar typ gråta för man tycker att synd om det, men okej, nej stanna, jag vill inte stanna liksom. Så börjar han ta sig handskarna, han borde stanna, bara börjar mata, vet så här. Uff, man har lust att bara, åh, han får ju sen. Ja. Sen så finns det 2-3 videos. En video där han på något sätt hamnade i en ring med Mayweathers farsa. Ja, med Floyds senior. Ja, exakt. Och han pucklar på honom, såklart. Mm. Sen finns det en annan klipp där han hamnade... Nej, i den förbassningen. Alltså, senior vinner ju. Fast senior är ju också 67. Ja, exakt. Så att han får ju ta några där han tar dem i garden. Ja. Men sen så han spöar ju honom. Ja. Och sen efter gången så går han och slår honom bakifrån. Och då hoppar Floyd Jr. in och vispar på han så jävla hårt. Manda lite ska bara slå sönder honom. Mm. Jaha, det här är inte sett. Bra, vilken kul. Ja, och så börjar folk såklart med absolut. Alltså, inte, alltså jag vill, för att han är mobbare vill jag se den. Ja, och, så här, och sen så börjar ju folk bara stopp, det räcker liksom. Låt han vara. Sen finns det en annan klipp också där. Samma sak, han hamnade i någon boxningsring med en 16-årig typ såhär proffsboxare, men såhär riktigt såhär tungviktsboxare, fast 16 bast igen. Och han pucklade på honom så hårt. Och den här snubben liksom, nej, stopp, du vet såhär, vadå stopp? Det är han som tar time out. Ja, vadå time out, du vet såhär. Han tar time out, ronden nu, det är 5-3 minuter. Innan ronden är slut så kör han time out för han blir trött. Ja, hoppar ut till ringen. Ringenrepen. Och sen alltså är han såhär ful, så fort den killen vänder sig om så hoppar han in igen och ska försöka. Så han är såhär, vad fan du vet, har du skitful jävla du vet. Och samma sak där liksom, vad är det för fel på människor som han, som går till såhär typ frisk svettig så blir han såhär 50-årig man. Och tar på det, han ska vi köra lite lätt sparring sen. Så bara, alltså pucklar på, förstår du? Så han vill ju, det är någonting som människorna som bara, fan, såhär. Så jag pucklar på den här tjejen, eller jag pucklar på den här lilla ungen, eller jag pucklar på någon som inte kan försvara sig. Mm, och så hamnar de där och får stryk själva, då blir man så här lite, ja, rätt åt det. Stoppa inte, slå en ännu mer. Alltså. Han kanske borde testa lite decaf. Men han lär inte hålla på med det längre. Jag trodde inte det, men sen så har du ju cirkulerat upp videos. Precis, kan mycket väl vara gamla liksom. För det första var ju att han fick stryk av, jag tror att han har fått stryk av Anthony Joshua också. Ja, det tror jag fan inte. Alltså. Att han fått hjärnskakning och dött alltså.
Men hur som helst, det är, man vet ju aldrig med internet vad och hur och sådär liksom när klippen dyker upp. Om det är för att, hur har de fått dit honom? Tja, hej, vi kommer att spara med en 50-årig gubbe. Ja, så kommer han dit och bara, shit, det är ju senior liksom. Så här, man ser ju att det är han. För så, menar, så att någonstans känns det som att så här, hänger du med, men hur mycket ska man lita tro? Men hur som helst, han får ju spö på riktigt. Så att, vilket är det viktigaste, rätt åt han. Mm. Vill du kanske inte spekulera vidare på ifall han kanske borde testa decaf? Decaf ger det nog. Det var det temat som jag hjälpte att hitta nu och käkade. Jo, men du hoppar mitt i någonting. Hoppar du. Men det är för att vi är färdiga. Men... brygga. Ja. Nej, men det, innan, du hörde inte den första bryggan, för fan. Jag hörde just det. Du sa ingenting nytt. Okej, nu. Dacke vill prata om decaf. Det är så värdelösa typ av ämnesbyten, så det är inte sant. Men om ni ändå försöker göra det så, just det, förresten, typ så här, som att det kommer spontant, gör det spontant. Eller så bara, okej, nu kommer vi till mitt hem och jag pratar om det här. Det var ju spontant. Jag försökte spontant. Men det är ju inte det, det blir bara löjligt. Jag försökte spontant, och sen så fortsätter du säga samma sak i 3 minuter. Men... alltså när man klämmer in det spontant, då är det ju för att man upplever som att du har tagit temat till den punkten som inte längre är med. Det finns inget att tillföra. Men, kan vi börja med det här då? Åtminstone när jag bara bla bla bla. Okej, jag förstår. Du, kaffe? Och så byt, utan, det ni gör, det är så när jag är mitt i badet och så kommer man så här, du, kaffe då? Man bara, alltså, nej, det är som att vi sitter och pratar ute jävla, på gatan eller någonting. Ibland är det som att du pratar med dig själv. Och så upprepar du det du säger till dig själv många gånger. Mm. Och, det gör jag säkert. Ja, och då så man, känner man ett ansvar. Typ, nu måste vi byta ämne nu på en gång. Det blir bara fel! Men så när man säger att man kanske borde testa decaf. Då borde det vara en klocka. Aha, det finns en öppning för mig att... Men det gör du ju tema. Mitt i. Jag hade 3 meningar kvar att säga. Ja, men då kan du säga det. Det är samma mening. Men jag måste ju fortfarande... Bandet måste ju ta slut, för fan. Då kan vi se på nästa sida. Gillar du inte när man försöker liksom uppa kvaliteten på ditt band? Nej. Jag vill du att det ska vara samma låt? Men vet du hur det blir? Det värsta som finns, det är om du sitter och pratar med, om Rodda om någonting. Ni sitter och pratar om liksom, men fan, igår när jag åkte på min Husqvarna bike liksom och sådär. Så kommer jag bara, tja grabbar, hörru förresten, nej, finns det någonting att äta eller så här, vad ska vi göra sen då? Vad ska vi säga? Jo, hoppa mitt i och avbryter och bara så här, så vänta, vi pratar om någonting. När vi är klara, då kan du hoppa in. Om Husqvarna-konversationen hade varit så här, och sen körde jag om en bil och den bilen bara gav mig fingret. Och så liksom, jag fortsatte köra liksom, och sen så att den gav mig fingret. Mm. Och sen så efter att jag fortsatte köra så körde de igen, sen så körde jag och så gav mig fingret. Men drack du kaffe sen efter han visade dig fingret då? Det hade varit ett bra tillfälle kanske att inte dricka kaffe innan jag hoppade. Men du kanske hade 3 meningar kvar du ville säga, då ja. Kan du säga. Men om de meningarna hade varit, och sen så visade han mig fingret. Nej, det funkar inte så. Men ta ditt band slut. Ja! Ska vi köra på Linda teman nästa podd? Vad är det? Vadå? Danne får skriva Roddas tema, Dackes tema. Att ni inte berättar vad det är? Ja, då tar man bort bryggan helt och hållet. Ja, gör det. Ja, okay. Vill du prata om kaffe eller inte? Ja, kör bara. Fem kör bara! Jag funderar på att sluta. Jävla mustasch alltså. Jag funderar på att sluta dricka koffein eller kaffe, eller koffein är det ju. Varför? Jag tror att jag mår dåligt av koffeinet. Jag blir trött av skiten istället för pigg. Jag har läst och hört att du kan ge motsatt effekt också på folk. Ja, så det är som schack. Om du skulle ta schack. Ritalin. Nej, men om du skulle ta amfetamin. Mm. Schackketamin. Då skulle du bara bli normal. Ja, och seg. Ja, exakt. Du skulle bli normal. För du är ju så jävla överskridad. Jag tror inte alls att men, kaffe har den effekten på dig som den har på mig. Nej, exakt. Jag kan dricka en kopp kaffe och sen gå längre och sova. Mm. Alltså, det är liksom inga problem. Men jag känner bara att jag blir så trött om dagarna. Så, och jag har varit så länge. Jag har försökt ändra på kost. Jag har försökt med vitaminer. Nej, det funkar inte. Men kaffe dricker jag som en jävla idiot. Liksom. Mm. Så jag funderar på hur jag ska sluta med det. Hur ska jag sluta? Ska du bara sluta tvärt eller? Nej, jag kan inte det. För det första ska jag bort om en månad och då kommer jag dricka mycket kaffe.
Och, men, då vill jag kunna dricka kaffe. Men jag såg ju på din grej att du har börjat dricka decaf. Ja, jag köpte, men jag kommer börja sänka lite. Jag har inte testat den än. Jag köpte, jo, decaf espresso-kapslar har jag. Då har jag haft jättelänge. Smak kaffe. Inte lika starkt. Inte lika starkt kaffe. Kan du köra dubbel espressos decaf då? Ja, det är så bra. Så smakar vanligt. Ja, men det blir inte så mycket starkt ändå. Det här är så himla psykologiskt. Vad är det nu då? Vad? Nej, men du vill sluta dricka kaffe. Ja. Men inte nu. Nej. Okej. Okay. Varför? För att du tror att du mår dåligt. Men då vill du inte sluta dricka kaffe. Nej, egentligen inte. Nej. Jag mår dåligt med kaffe verkar som, men jag kommer ändå sämre utan kaffe för att det är så gott. Ja. Jag dricker kaffe för att det är gott. Inte så här för att jag vill bli pigg eller vad fan vet jag. Liksom, jag dricker för att det är gott. Så hittar jag någonting som är koffeinfritt, vilket jag har gjort att som är gott, det är inga problem. Ja, men då kan du alltså från och med imorgon bara dricka koffeinfritt, för du har det hemma. Ja, men det finns ju på alla ställen du går och fikar, finns det garanterat. Idag var jag på något ställe som de inte hade det liksom, så att man kan faktiskt byta ställen till och med. För jag fickade inte det. Men som sagt, om månad så kommer jag åka till Serbien och bara tja, det är koffeinfritt, du kommer få en örfil om du frågar. Ja, ju. Alltså, kommer ju stampa det i huvudet. Instickare. Jag har ju mer eller mindre lagt alkoholen på hyllan. Mm. Så skulle jag, när jag var i Portugal, jag skulle försöka beställa en alkoholfri öl. Alltså, de, på riktigt, de bara, what, who the fuck are you? Ja, men ja, det finns ju inte. Alien. Ja, förlåt. Men det kan ju säkert. Nej, men det är samma sak. Ja, exakt. Skulle du fråga efter alkoholfri öl där också? Det är bara det så här. Du är inte välkommen. Det var typ så att de bara, alltså, what? Leave our establishment at once. Förlåt, ja, men... Nej, men så jag funderar på att sluta, eller skära ner till att börja med som sagt. Jag vill faktiskt bara, om jag kan nu, jag slutar med det, okej, så. Men jag har massa jävla fucking energidrycker hemma som jag vill bli av med också. Som jag vill dricka när jag tränar liksom. För jag har slutat med PVO och sånt, som innehåller också fett med koffein. Speciellt mina fyra matskedar. Så här, när jag slutar med läsk, jag har ju perioder där jag inte dricker läsk. Mm. Då dricker jag fortfarande en kling om dagen. Mm. Men nu har väl kling kommit med en koffeinfri, eller? Men det är kolsyra då. Men överhuvudtaget så, när jag säger att jag slutar med läsk, då dricker jag en kling. Jag behöver en kling för att träna. Mm. Ja, men, utan kling blir det ingen träning. Men det är lite också psykologiskt där, för jag har slutat med PVO och sånt. Mm. Inga problem, jag känner ingen... Jag var inte lika taggad innan träningen, men under träningen går det lika bra. Om inte bättre, för jag började må lite dåligt av det. Du var jävligt taggad idag var det. Idag kom jag ihåg jag var så här trött. Det kan vara därför, nummer två grejer. Jag med mindre koffein idag och igår. Jag har hört att man får världens huvudvärk de första typ så här 3-4 dagar. Jag har hört att du kan bli sjuk, alltså börja spy och liksom att det är värsta avgiftningen. Ja, det är jättemånga som säger olika, men speciellt huvudvärk säger typ alla de första 3-4 dagarna liksom. Mm. Världens migrän. Lite ont du vill dra, jag har fått en dos i morse koffein. Så jag vet inte, plus jag försöker typ dieta lite nu, så lite mindre mat, så man är så lite seg och trött. Så jag vet inte, men sen undrar jag också koffeinfritt. Är det verkligen 100% koffeinfritt? Jag vet inte. Det står bara att det är koffeinfritt. Det står ju aldrig mer än så. Liksom. Jag har faktiskt ingen aning. Men jag vet vad jag tycker. Jag tycker om du ska sluta. Helt? Ja. Alltså, med kaffe eller koffein? Nej, alltså det du vill. Vill du sluta med kaffe, sluta med kaffe. Vill du sluta med koffein, sluta med koffein. För om man säger så här, om det här jag mår, hur jag mår, är på grund av kaffet eller koffeinet. Jag vill sluta med det som det är. Det är. Så att jag vet, jag misstänker till koffein. Men börja där då. Förstår du, för då är det ju koffeinet som gör att du mår dåligt. Börja med att trappa ner. Hur många koppar kaffe dricker du om dagen? Det är säkert minst alltså. Okej, okay, börja med att dricka 5 då. Ja, eller börja med att dricka så mycket koffeinfritt som möjligt. Så tänker jag. Så jag håller inte med. Om man ska sluta med något, då slutar man bara. Ja, men... Men jag tänker ja. Att om han är rädd för de här potentiella... Nej, men det går ju över 3-4 dagar. Nej, det är inte det. Enda det är att jag ska åka om en månad. Jag kan inte åka, gå runt 10 dagar i Sverige och bara hej, hello! Sådär pratar ju en missbrukarhjärna. Den hittar ju ursäkter till att rättfärdiga att fortsätta. Ja. Och det är det jag menar. Det är så här, när ska du sluta då? Sen jag får barn. Alltså det kommer alltid finnas anledning. Det här kommer ju från ingenstans också. Där jag skulle försöka sluta testa med skiten. Så jag kommer ju... Så fort jag är klar med Serbianien när jag kommer hem så för fan, så kan jag köra no café. Okej, okay, så när du kommer hem från Serbien, då slutar du med 100%. Bara te och vatten och fan light. Tummis.
Ja, nu har du alltså gett ditt ord. Ja, nej, det är inga problem. Jag vill testa. 50 000 människor har hört dig lovande. Jag vill testa. Jag vill testa. Men kommer du fortsätta tävla med koppen på morgonen? Ja, jag får kasta te eller någonting. Du kan kasta dig. Eller koffeinfri, ja. Men vadå, vänta, har vi tummat på ingen kaffe eller ingen koffein? Ja, du ska sluta. Regler, regler. Ska sluta med vad? Jag tycker du ska sluta med kaffe. Helt. Helt? Ja. Bara för att se vad du har för effekt. Vi kan börja med det. Mm, avvänjning. 3 månader. 3 månader? Vänta, vad är det nu? April, maj. En månad. Ja, det är tills lilla lotten kommer, så det blir väl kanske bra hela sommaren också. Vad ska jag dricka då på utserveringarna för fan? Du kan dricka barndricka. Mjölk. Te innehåller väl också koffein? Ja, grön te och sånt. Te in. Lite koffein. Myntate, det är gott. Fett gott. Hörrni, jag vill skryta lite. Med riktiga blad. Mm. På tisdagar så brukar vi äta, eller jag brukar äta på Peppes pizzeria i Hägersten. Mm. Peppe Kina. Och är det någon gång jag var där så satt några ungdomar där. Eller ungdomar, men yngre än mig. Unga vuxna. Och höll på med logotyp. Mm. Och ni som känner Peppe, ni vet att han snackar ju väldigt mycket. Så han presenterade mig som att jag var en jävla liksom, företagsguru för de här killarna. Och så bad de mig att liksom komma med feedback på deras logga. Deras logga och sådär. Så jag kom med min feedback och som ni vet så jag kan inte ljuga. Så jag var ju ganska ärlig liksom. Mm. Jag var ingen med det. Sen så nu typ ett halvår senare, jag tror det var förra tisdagen, så träffade jag dem där igen. Och nu har de gjort ett företag av det. Ja, grymt. Ja, den loggan eller vadå? Ja, nej, men alltså från den gången som jag träffade dem där, de hade säkert ett företag på gång. Ja, okej. Okay. Men så kom jag med mina riktlinjer, vad jag tyckte kring loggan och förklarade vad en logotyp är. Mm. En logotyp för ett företag, det är ansiktet utåt, det är typ det viktigaste du har. Mm. Det är det som presenterar dig, det är det som symboliserar om du står för kvalitet, eller om du står för etik eller moral eller sådär. Bara liksom, det speglar ditt företag, så den är viktig. Liksom. Mm. Men sen när jag träffade den andra gången, då har de alltså dragit igång ett företag, de är 3 stycken som jobbar med det. De har ju liksom använt sig av modifierad loggan efter så som jag tyckte. Och så här, det är jävligt coolt att liksom, jag inspirerade dem på det sättet. Jag tycker det är coolt, jag vill bara skryta om mig själv. Jag tyckte det var jävligt viktigt att det... Nej, men det är coolt ju. Ja, det är bra. Ja, det tycker jag. Men när man har företag så måste man ha bank. Det måste man verkligen. Bank. Mm. Mm. Och jag såg här en vecka att det är någon slags... craziness med Swedbank. Då har ju varit någon så här pengatvätteris anklagelser och så är det någon som har fått sparken därifrån. Nu minns jag inte vad hon heter och jag har mina anteckningar i luren som filmar på den så jag kan inte kika på dem. Men om jag inte minns fel så när hon fick sparken fick hon ett sånt här fallskärmsavtal. Ja. Där hon fick så här, en lön motsvarande, jag vet inte hur många 100 så här, poliskadetter under 3 år eller något. Ja, 27 miljoner eller något. Ja, det är ju helt absurt. Mm. Det är det som att är... få så mycket pengar. Är det som är planen? Ska man bli bankir och sen få sparken? Men det är det som är grejen. Du vet, man snackar alltid om att så här, den riktiga maffian är de i kostym. Mm. Så är det. Alltså, de som sitter på de höga posterna, det är de som tjänar de riktiga pengarna. Det är de som lurar samhället, det är de som skatteplanerar, det är de som flyttar pengar, det är de som är det stora. Det är inte så att jag liksom säger att våra kriminella inte är ett problem för samhället. Men de riktiga gangsterna, alltså, det är de som sitter på höga poster i stora bolag. Och det verkar vara de som alltid kommer undan med det. Mm. Det är klart. Det är skit. Konstigt, ja. Jag blir bara så fascinerad varje gång någon sånt här, typ någon åker dit eller vad man ska kalla det. Jag orkar inte ens bry mig. Alltså, nej, det är så, och sen så bara, oh, shit! Men hallå, alltså tro mig, jag lovar er, de bankerna som det inte liksom åker dit, de gör exakt samma sak. Alla de här gör samma sak. Det tvättas pengar, det tjänas pengar på konstiga konton, det ena och det andra, det är ingenting konstigt. Jo, men alltså... Att man blir förvånad så här, shit! Ja, men i inga andra yrken får man ju 2 års lön när man får sparken. Jo då. Har du sådana stora poster, då har du ju liksom bra avgångsvederlag och fallskärmar. Det är garvspik alltså. 2 års lön? Bakar inte kontraktet eller något? Alltså kommer du ihåg att jag var så mentor för en vd? Ja just det. Jag var med just i sitt projekt. Då var frishuset grej va? Vi var 10 stycken förortsentreprenörer som blev mentorer åt 10 stycken utav... gamla klassiska liksom... Ja men typ såhär Folksam, Lernia, Telia, ja. Twitter... inte Twitter, men stora bolag i Sverige som sitter liksom på höga positioner
alla de har ju sån här avtal liksom. Mm. En av de killarna som är i projektet, han har ju en årslön på 18,7 miljoner. Lalalalalalal. 18,7 miljoner. Ja. Årslön. Om året. I lön. Ja. Det är helt men, sjukt. I lön. Det är alltså, det är plus bonusar, plus... Det är typ, liksom, vad är det, 1, någonting om året i månaden. Ja. LOL! Ja. LOL. Ja. Om året. För, tänk dig att byta liv med han i ett år. Jag fick mitt bokslut slut idag. 2018 så har jag en lön på 218 000. Det är alltså lägre än er två. Varför? Men det har du valt själv, eller? Ja, det är, jag har valt att ta ut lite lön. Men alltså, det är fortfarande... Vad är fördelarna med att ta ut lite lön? Ingen. Varför gör du det då? För att jag inte haft tillräckligt mycket pengar i bolaget så att jag kunde ta ut mer. Liksom. Jag har ju en massa omplaceringar. Okej. Okay. Men jag har, 2018 har jag ju alltså ruggigt låg lön. Mm. Så är det ju att vara egen företagare. Vissa år går det bättre, vissa år går det sämre. Liksom. Men kan man tycka att det är orättvist att få så mycket pengar? För att, vad gör de egentligen? De sitter på ett ansvar, typ det. Jag kan bara, alltså jag jobbade ju bara med en av de här. Han jobbade ju alltså dygnet runt. Han reste över hela, han hade typ så här... Han är hemma 3 dagar i månaden, sen är han bara runt och säljer liksom, andelar i bolaget. Alltså, på... Letar investerare liksom, typ, eller vadå? Exakt. Så han sitter bara och matar och säljer liksom, bolaget. Bror, så att han letar investerare till podden. Han kan få 30%. Är du vd på liksom Klarna? Han kan få bli vd vid hand på hjärtat. Ja. Då är det så här, hur mycket behöver du sälja in? Tja, vet du vem Klarna är? Ja, det vet du, bra. Så, pengar. Så pengar? Nej, men det, nej, men så fungerar det inte. Nej, men liksom så här... Skulle du investera, om jag säger så, men investera i Klarna. Du måste ju gå in och titta på företagets ekonomi. Vad har de i pipen? Vad kommer den här för 3 åren? Hur kommer utvecklingen på börsen ske? De kanske är så här, kontaktar ett företag som jobbar med PayPal. Ja, jag ser att ni jobbar med PayPal. Så här. Har ni sett på Klarna liksom? Så kanske det kan vara... Det lever mer åt det hållet. Ja, jag vet inte vad. Det känns som att han Arne som sitter på kontoret framför datorn och bara... Får jobba i äschlet av sig för liksom 22 000 om månaden. Mm. Det är faktiskt svårt alltså. Fucking Arne. Ja. Jag har ju bokat tid för min operation. Operatione! Jag kommer inte berätta när den är. Du kommer bara dyka upp med det. Det är en surprise. Men jag har bokat tid för operationen. Mm. Men vänta nu, första är bara upp med en skruv typ, eller? Nej. Utan? Jag gör hela operationen på en gång. Det gick ju inte så. Det var först halvår det här, sen halvår det där. Om jag inte opererade mig innan ett visst datum. Och nu har jag bokat tid innan det datumet. Mm-hmm. För jag har fortfarande hål i käken. Ja. Så att det har inte hunnit läka igen. Så då kan man göra, sätta skruven och stoppa implantat på en gång. Mm. Mm. Operationen kostar 55 000. Ooh-wee! Mm. Jag skattar miljonbelopp per år. Jag har extra olycksförsäkringar. Mm. Jag fick ju ingenting. Inte ens från hemförsäkringen? Jag fick ingenting när jag blev överkörd i somras på motorcykeln. Mm. Ja, det kommer jag ihåg. Mm. Inte en krona fick jag försäkringen. Inte ens hem, ingen försäkring ens. Jag valde att stanna kvar i det här extra försäkringsbolaget som jag har. Och nu så har jag fått tänderna utslagna. Mm. Gissa hur mycket de betalar. Ingenting. Termodring. Självrisken. De betalar 16 000. Ja, vadå då? Så det är 40 000 kvar. Vad ska jag få dem ifrån? Du ska laga en fucking tand, man. Du ska börja upp med en tand. Det kostar pengar. Men de ska ju betala hela. Är du dum i huvudet? De betalar 16 lax. Men vad är det? Jag har en olycksförsäkring, Daki. Jag har varit med om en olycka. Jag har blivit överkörd av en bil. Förlåt. Det är inte kul. Nej, det är inte kul. Det är inte kul. Det är skitroligt. Han sitter där, tandlös. Nej, nu är ni riktigt dåliga. Ja, okej, du blev överkörd av en bil. Jag fick inte en krona. Nej. Jag har fått tänderna utslagna. Mm. Och de du får 16 000. Men är du dum i huvudet? Vadå? Jag har en olycksfallsförsäkring. Den borde ju täcka. Den ska betala. Om jag åker till en olycka så ska det betala så att jag kan bli återställd till människa igen. Vem är det som ger dig 16 000? Är det den olycksförsäkringen? Ja, exakt. De, för... Men då ger ju inte den dig
På riktigt, 16 000. Nu är du ruggigt när jag har programmet händerna själv. Får vi se om du har bättre olycksförsäkring. Men står det i kontraktet, liksom, i försäkringsvillkoren, att vi ersätter hela kostnaden? Eller vi ersätter till ett visst belopp. Ett visst belopp, eller det står ju allt sånt där skit i den här pissvillkoren. Men jag har alltså en extra olycksfallsförsäkring. Ja. Ja. Varför funkar det inte? Jag betalar extra för att jag ska ha en försäkring vid olycka. Ja. Om olycka inträffar. Om olycka. Jag har tecknat en extra försäkring. Ja, men den är ju värdelös, verkar det som. Exakt. Ja, men då det är min poäng. Ja. Du spelar en grad. Jag blir överkörd, får ingenting. Jag blir överkörd, får ingenting. Får tänderna utslagna och då ska jag inte ens betala hälften. Vad betalar du i liksom avgift för den här försäkringen? Jag vet inte. Men ish, om du gissar. Med ett par hundra liksom. Några hundra i månaden. Ja. Och det går ju på liksom via företaget. Och hur många gånger har du liksom behövt använda? En gång jag blev överkörd. Mm. Och en gång när jag fick tända den för. Det är ändå två ganska liksom serious business. Ja. Det är ganska två, det är två stora olyckor. Och hur länge har du haft försäkringen? Kanske 20-10 år. Vad säger du? Hur länge har du haft den här försäkringen? Ish. Ja, 6-7 år liksom. Ja. Hur som helst. Alltså, du har gett dem kanske 3 lax om året. I 6-7 år. Men det handlar inte om det. Det handlar om att jag har ett försäkringsbolag. Givetvis. Det betyder, verkar det som att du behöver byta försäkringsbolag. Men vad tycker du om att hur många tänder skulle du behöva bli av med för att de ska ge dig? Nej, men så här. Jag har ju skickat hela caset till dem. Mm. De har i sin tur skickat det till en random tandläkare. Ja. Som uppskattar att det här ska kosta 16. Ja. Så jag bara, okej, men kan jag få skicka papperna till en random tandläkare? Skulle du se vad han säger? För jag litar inte på er tandläkare. Mm. Det är en sak som är säkert. Han är ju hemma. Alltså, det är ju en hemmadomare. Ja. Han dömer ju till det ena för det. Det är som läkarna i, vad heter det, sjuk, när man är sjuk, när man ska ha sjukersättning. Ja, exakt, försäkringskassan. Mm. Ja. Så jag sa till dem, jag kommer inte acceptera att ni inte betalar som allra minst hälften. Mm. Om ni inte betalar minst hälften så har ni köpt er en annonsplats i en stor podcast där jag kommer berätta vad ni heter och liksom att ingen ska använda sig av er. Mm. Så han var så, okej, men jag ska ta det här med någonting. Skitsamma. Mm. I dagsläget betalar de 16, så det är 40 000 kvar som jag ska betala. Mm. Ja, det tycker jag är helt orimligt. Ja, det är lite whack faktiskt. Med det sagt, mina kära patroner. Mm. Med det sagt så startar vi nu en GoFundMe. Har ni inte sett på Instagram? Jag håller ju på att sälja av allt jag har hemma. Ja, just det. Ja. 40 lax, bro. Jag måste prisa 40 000. 40 000. Det är topp här. Det är fett bara. Med tanke på att jag hade en årsinkomst på 218 000 förra året. Mm. Det är liksom 25% av min årsinkomst. Det är inte... Ah, okej. Okay. Inte kul. Inte kul. I alla fall. Ni som inte är patroner, bli patroner blixtsnabbt. Handen. Patreon.com/handenpåhjärtat. Ja, bli. Hätt i röd. Ja, nu missade ni när vi snackade skit om alla docusåpa kändisar i hela Sverige. Och gå in på Patreon och bli medlemmar. Vi har kommit till Dackis gåta. Är du redo? Jaha. Jag kan säga på en gång, det finns inte en chans att du klarar den här gåtan. Varför inte det? Nej, det finns inte. Varför? Men varför väljer du den då? Det tog mig 10 minuter för att du ska vara grym varje gång. Du sa det förut också någon gång när jag prickade den första. Ja, vi får se. Vad handlar det om? Matte? Ja. Alltså, du kan ha fitta. Kom igen nu, Duckbert Feinstein. Kör då, kan jag få miniräknare då? Duckstein. Ja, det kan vara 2 miniräknare. Ja, jag kommer inte hjälpa dig, därför jag får den. Ja. Ja, kör ut. En flaska med kork. Va? Ja, med, okej. Okay, ja. En flaska med kork kostar 10,50. Mm. Flaskan kostar 10 kronor mer än korken. Vad kostar korken? Flaskan kostar 10 kronor mer än korken. Nej, alltså, en flaska med kork kostar 10,50. Flaskan kostar 10 kronor mer än korken. Vad kostar korken? 50. Tror du på riktigt att det är så enkelt? Nej, det kan du inte vara. Men, vänta, flaskan med kork 10,50. Bara flaska 10. Flaskan kostar 10 kronor mer än korken. Flaskan kostar 10 kronor mer än korken. Det logiska är ju det som jag sa, men det så logiskt kan det inte vara. Det du sa är helt ologiskt. Nej, det är inte alls det. Jo, det är 10,50 med bara flaskan kostar 10, då är det ju 50 kvar.
50 öre. Ja, men 50 öre, det är det. Lyssna på frågan då. Nej, det menar jag inte. Lyssna på frågan. En flaska kostar, nej, en flaska med kork kostar 10,50. En flaska med kork kostar 10,50. Mm. Flaskan kostar 10 kronor mer än korken. Vad kostar korken? Det finns en differens där. För jag gissar vad korken kostar. Den kostar 10 kronor mer än korken. Så 20,50. Ja, är fel. Ja, Roda. Korken kostar 10 kronor mindre än flaskan. Inget svar. Nej. Det är tekniskt rätt. Ja, men det är inte det svaret vi är ute efter. En sista gång. Mm. Säg, läs. En flaska med kork kostar 10,50. Flaskan kostar 10 kronor mer än korken. Vad kostar korken? Det känns som att den borde vara enkel, fast meningen är gör den är matematisk liksom. Fel i huvudet på en. Ja, det är tiden ute. Ja. Korken kostar 25 öre. Varför? För att flaskan med kork kostar 10,50. Mm. Ja. Om flaskan kostar 10 kronor mer än korken så kostar ju flaskan 10,25. Då blir det att den kostar 10 kronor mer. Det är exakt. Men nästan rätt. Jag sa 50, då var det 25 för jag glömde att plussa på de här 10. Wow. Ja? Nej. Jo. Okej. Ja, det blir 25. Vår kommande poddgäst, han har nämligen lovat att han ska komma och vara med i podden. Grell har släppt en ny EP som finns på Spotify. Och här spelar vi låten Svårt. Mycket autotune nu för tiden, men det är jävligt bra alltså. Jävligt fin låt. Okej, vi går in på lyssnarbrevet då. Tjena, vill först tacka för eran sjukt underbara podd. Ni gör mina dagar så mycket bättre. Nu till min fråga. Jag är 22 år gammal och har haft två riktiga förhållanden i mitt liv och har legat runt en hel del. En liten där kissinho. Mitt senaste ex är 2 år yngre än mig och är extremt svartsjuk av sig. Men är det en kille eller en tjej? Skriva, förlåt. Det här är nog en kille. Ingen av oss har någon ny partner och hon säger att hon inte har legat med någon annan än mig. Vi har inte träffats på över ett år då hon flyttade till Halmstad och bor 20 mil ifrån mig. Vi pratar fortfarande nästan dagligen och mina känslor för henne finns fortfarande kvar. Problemet är nu att min första stora kärlek har hört av sig igen. Hon blev singel för cirka 2 veckor sedan och vi har pratat nästan dagligen sedan dess. Jag lider av ett bekräftelsebehov och har väldigt lätt för att tycka om någon som ger mig bekräftelse. Jag känner att jag börjar tycka om henne mer och mer igen samtidigt som jag verkligen älskar mitt senaste ex. Hon som hörde av sig nyligen låg med min absolut bästa vän efter att vi gjorde slut och jag fick reda på det efter 3 fucking år. Vet verkligen inte vad jag ska göra och hoppas att ni kan hjälpa mig. Hur släpper jag hon som jag älskar? Hur kan jag någonsin lita på hon som låg med min bästa vän? Återigen så älskar jag er en podd och ni är lika sjuka i huvudet som mig och jag älskar er. Är gärna anonym om ni väljer att prata om det då ni vet att bla bla bla. Ja, han är såklart anonym. Och där handlar ju om 2 utan hans ex. Ja. Gå fucking vidare och släpp det där. Problematiska situationer. Du har ena exet har flyttat till Halmstad, andra kunde din bästa kompis och du håller liksom bara på att röra runt i din hjärna kring den här situationen. Släpp det där. Move on. För båda här, det var inte en båda är ex. Jag vet inte vem man ska välja att... Ingen av dem har han träffat nu eller? Det var lätt som ena i 2 år sedan, andra var jag träffar nu men ändå inte någonting. Ja, ah, nej, vi har inte träffats på över ett år. Ja, de pratar fortfarande. Ja, det är 1 år av slöseri. Ja, han funderar på att gå tillbaka med det. Sluta slösa bort din tid. Ja, gå ju tillbaka. Tog du slut en gång för länge sedan, kommer du till slut igen och du kommer bara... Om du vill gå tillbaka, känn på paketet igen och sen kommer du bara, okej, bra. Det är ditt bekräftelse, säger du. Det är, vad är det? Känn på paketet? Ja, doppa! Det är ju det han vill. Men de kanske inte vill det. Jo, det är det han vill. Men hon han kanske inte vill det. Nej, men du får ju ta då. Vad fan, jag vet inte. Men jag utgår från vad han säger och vad jag tror att han vill. Han vill gå tillbaka. Han bekräftar sig på behovet. Hon har pratat varje dag. Han vill bekräftad. Träffa. Gör vad du tror du kan göra. Du kommer förmodligen, tror jag, känna bara, men det här var inte det. För att så kände du förut. Du tog slut. Plus i baktankarna kommer du ha, hon låg med din bästa polare. Bla, bla, bla.
Jag tror att han håller kvar de här för att det är någon form av trygghet. Men han har ju liksom träffat någon av dem. Nej, men det är därför han chattar med dem. Men det är så här, det är någonting som finns tillgängligt. Han skriver själv att han behöver uppmärksamhet. Och det är så här, jag säger som Rodda, skaffa uppmärksamhet på nytt håll. Ja, det finns gott om det. Och sen för allt i världen, låt dig inte luras av uppmärksamheten. Alltså du kan inte bli kär i någon som ger dig uppmärksamhet. Du måste bli kär i någon för att du blir kär i den personen. Jag själv kommer från problematisk bakgrund när det kommer till uppmärksamhet. Och det är som likes på Instagram. Mm. Man mår bra när man får dem, men det, man mår bra i en sekund. Alltså det är inte på riktigt liksom. Så att var jävligt försiktig med hur mycket du ska låta det styra dina känslor. Mm. Men jag säger som Rodda, det är ingen idé att du håller kvar i två gamla brudar. Den ena svikit dig, den andra inte träffat på ett år. Mm. Skaffa Tinder liksom, ladda ner och swipa och bara kör loss liksom och hitta annat fokus. That's my tip. Ja, det kommer inte bli någonting mer tror jag med dem. Nej. Så att ni lämnar och går vidare eller... Gå dit, träffa, gör din grej och sen kommer du känna på, nej men det var inte det. Och då kommer du... Vill du säga det en gång till eller kan jag avbryta nu och stänga av podden? Ja, stänga av podden då. Han är så sur. Men det du sa nu, det sa du ju faktiskt precis innan jag började prata. Ronnie repeat. Och... Och jag tror att han behöver höra det två eller tre eller fyra gånger för att riktigt förstå. Okej. Och dit, man lär sig inte och på dit, första. Och känn på paketet, inte på paketet. Ja, känn på paketet. Hörde, och om det inte funkar så åk dit. Ja. Och känn på paketet. Och känn på paketet. Ja. Ja. Fråga! Få, vet du det, tillåtelse. Fråga! Hörrni, lyssnare, fan, vi är jävligt glada att ni lyssnar på oss, faktiskt. Tack snälla och vi hörs nästa vecka. Bye.